No, 11,22. Uppgift 11,22. Det finns fyra stycken där också. Som sagt, jag skulle uppskatta om ni ska läsa den först innan ni kollar på hela videon då. Men jag börjar. Fyra femtedelar plus två femtedelar i A då. Som när det handlar om multiplikation, ni måste multiplicera täljaren för sig och nämnaren för sig. Så 4 multiplicerat med 2 är 8 och 5 multiplicerat med 5 är 25. Det är en annan sak med addition och subtraktion. Så blir inte förvirrad, det här är bara för multiplikation. Och sen b, en halv multiplicerat med 6 sjundedelar. Så har vi 1 multiplicerat med 6 är 6. 2 multiplicerat med 7 är 14. Ser ni att man kan förenkla den genom att dividera båda täljaren och nämnaren med gemensamma faktorer. Pratar vi frågor. Oftast pratar vi om det. Så 6 är i 2 gånger tabell och 14 är det samma sak. Så kan vi börja med 2. Så har vi 3 sjundedelar. C kan vi titta. En heltal, 5, en sjättedel. Som vi såg, det finns en osynlig ettan där som nämnaren här. Om ni är inte säkert var ni ska börja eller hur ska ni göra, så sätta in ettan där hela tiden, men det behöver ni inte göra. När det är en heltal, så ni kan bara multiplicera täljarna, alltså 5 gånger 1, 5, och sen kopierar ni täljaren. 5 sjättedelar blir det. Och i det, samma med det, 4 niondelar multiplicerar med 2. Jag ska inte skriva ettan som nämnaren nu, men se till att ni bara multiplicerar täljaren. Alltså 4 multiplicerar med 2, och det är 8. Och sen 9 kopierar ni bara. Så. 8 niondelar.